Nu är det snart dags för kvällens långfilm, men först ska Ulf Lundell få rekommendera sin favorit bland världens alla jullåtar. Han har precis som Per Sinding Larsen valt Stilla natt. Men om Ulf får bestämma ska ni lyssna på en version med en av världens äldsta gosskörer, Wiener Sänger Knaben, för att den är enkel, anspråkslös och mycket vacker. Anspråkslös var däremot inte budgeten på kvällens långfilm. Den här gången kostade 54 miljoner dollar när Eddie Murphy skulle vara rolig på film. Han spelar den tjocka kemiprofessorn Sherman Klump som med hjälp av ett mirakelpreparat förvandlas till den smale men odrägliga tjejtjusaren Buddy Love i Den galne professorn.